Det är mycket, mycket sällan som någon vaknar på morgonen och bestämmer sig för att från ingenstans att begå ett dåd. Det här är oftast en process som pågår under en tid. Ja, kriminologen Ardavan Khoshnood menar att forskning visar att unga män som begår grova våldsbrott ofta har mycket gemensamt. De här dåden, som till exempel skoldåd, är oftast inte impulsiva. Det finns en viss planering bakom. Motivet är oftast hämnd. Och nästan samtliga har i anslutning till dådet visat ett beteende som har bekymrat andra människor. Och kanske viktigast av allt, de flesta av de här personerna har aldrig varit dömda för våldsbrottslighet och inte heller för någon annan brottslighet. Tror du att vi har en framtid med fler sådana här typer av våldsbrott i Sverige? Tittar vi på hur svenska samhället och svensk kriminalitet har utvecklats genom åren, så tror jag att vi kommer under kommande år bevittna allt fler sådana dåd.